Känner du av dina krämpor? Låt oss då vandra en stund i en 1800-talspark. Den är i lite engelsk stil. Den är inte alls så strikt som den franska trädgården med dess stränga symmetri. Här kan vi istället njuta mer av den naturliga naturen, dess lummiga träd, slingrande grusgångar, pampiga fontäner och rabatter. Och tänk på dessa små vattenanläggningar och dessa vackra små broar. På dessa bilder har det ännu vita räcken. De har ännu inte mött den gröna färg de har fått idag. Känn hur parkens lugn sprider sig. Känn hur svala vindar och vågor från Vättern möter dig. Och njut av de vackra villorna från La Belle Époque. Den ljusa perioden då man trodde på det goda i människan och då man trodde att naturens krafter kunde besegras av människan av den nya tekniken. Allt var positivt inför framtiden. Tills Titanics undergång och första världskriget definitivt satte stopp för La Belle Époque. Parken här, som visserligen är rätt engelsk i stilen, är ändå skapad av en tysk trädgårdsarkitekt. Denna arkitekt heter Sternemann och han anlade parken på 1870-talet, ja 1877 om man ska vara exakt. Det planterades faktiskt över 10 000 träd när parken anlades. Idag finns ungefär 1000 av dessa kvar. Och den är anlagd just som kurortspark för Jo vattenkuranstalt. Det var ingen brunnsort det här, så det handlade inte om att dricka brunn. Nej, det handlade om att bada och göra vattenövningar och på så sätt bota fysiska och psykiska åkommor. Och samtidigt gav det också möjligheter för överklassen att umgås och säkerligen hitta ett lämpligt sällskap för barn som var giftasvuxna. Vattenkuranstalten skapades faktiskt av 4 jobor. Det var godsägare Harald Röss Munkeberg, greve Gustaf Sparre, grosshandlare Gustav Sjöstedt och provinsialläkaren Dr. Wilhelm Bagstedt. Staden, den låg bra till för kommunikation från Stenstorp, med tåg och med båt från Östergötland. Och det gjorde ju platsen väldigt lämplig för en vattenkuranstalt. Och brunnsdrickning och vattenkurer var ju på modet under 1800-talets andra hälft. Dessutom fanns det lämpliga vattenkällor i området. Det bad som erbjöds, det var gyttjebad, kolsyrebad och elektriska ljusbad. Det kanske vore något att pröva på. Tänk dessa vackra villor där kurortsgästerna bodde, åt, badade och umgicks. Tänk om dessa väggar kunde berätta om allt de har fått höra och se. Den viktigaste byggnaden måste ändå societetshuset, eller varmbadhuset som det också kallades för, vara. Den stod klar 1878. Den såg inte riktigt ut som man gör idag. Den hade verandor på den tiden och den hade flyglar. Sådant som res på 1940-talet. Och idag bara ett minne blott. Eller kanske ett minne blött. Vi möter även här praktfulla trävillor från 1880-talet till 1920-talet. Alltså La Belle Époque ungefär. Vi möter bland annat Villa Olga, Villa Flora, Villa Victoria, Villa Ira, Villa Svea. Vi möter även Doktorsvillan, också det enda stenhuset, Villa Göta. Det var under La Belle Époque som villor skulle ha snickarglädje, torn och punschverandor, och dess ägare skulle ha tjänstefolk och hatt. Redan under medeltiden var Jo med sin hamn Västergötlands förbindelse med Östergötland, och då framförallt kopplat till Vadstena som var en betydelsefull stad. Religionen var ju väldigt viktig, och i Vadstena fanns ju heliga Birgittas kloster och även hennes reliker, så det var naturligtvis en viktig religiös plats.
Hjo fick troligen stadsprivilegier i början på 1400-talet, men man vet inte detta exakt. Staden Hjo kom dock att vara en ganska liten stad. Och det som gjorde att den fick ett uppsving, det var byggandet av Göta kanal. Och så småningom fick staden också en hamn som ansågs som kanske den bästa i hela Vättern. Men det som framförallt gjorde att staden fick ett uppsving, det var järnvägsanslutningen till stambanan via den smalspåriga trefotabanan mellan Hjo och Stenstorp. Järnvägen invigdes 1873 och den blir ju en förutsättning för vattenkuranstalten. Kurorten var ju väldigt populär. Men den började avta i betydelse under 1930-talet. Och det som framförallt gjorde att den kom i bakvattnet, det var när järnvägshotellet, även kallad badrestaurangen, brann 1932. Ja, det nya hotell Bellevue Hjo ligger faktiskt på samma plats som det gamla hotellet låg. Det nya invigdes dock först 1971 och är i en helt annan stil än dess föregångare, som är liknande byggnader som byggdes under La Belle Époque. Vattenkuranstalten repade sig inte ordentligt efter hotellbranden och i mitten av 1930-talet var vattenkuranstaltens era i Hjo över. Och så småningom så tappade även järnvägen i betydelse. Och 1961 så slutade rälsbussen att sköta persontrafiken till Stenstorp och landsvägsbussarna tog istället över denna syssla. Och 1967 var det även slut med godstrafiken till Stenstorp och banan blev ett minne blott och revs inom något år. Stationshuset i Hjo är idag ett minne blott. Men det finns ett godsmagasin kvar och ett lokstall. Och hamnspåren i piren finns fortfarande kvar. Och här har faktiskt ett tågsätt röjt sig kvar. Ett tågsätt som består av lite godsvagnar från olika delar av Sveriges smalspåriga trefotanät. Och ett lok som kommer från Bohus-Malmön som där har transporterat sten. På den tiden sten bröts på Bohus-Malmön. Parken är idag byggnadsminne. Låt det dock inte hindra dig från att vandra där, spela barngolf eller tennis. Eller varför inte bada och kurera din hälsa? Förirra dig kanske in på någon av gångarna som leder till Vindarnes udde. Eller gå in på tankegången. Eller slå dig ner på en bänk och titta ut över Vättern. Läs en bok. Eller skriv en bok. Och förflytta dig till en annan tid. Då skrattet hördes från punschverandorna. Då broarna säkert ännu var vita och när parksoffan var av gjutjärn. Och när det ännu gick att åka ångtåg hit från anslutningen till stambanan via Stenstorp.